Okej, gott folk, det har blivit dags att spela lite competitive igen. Det var skitlänge sedan, jag typ såhär 3 fucking veckor, 4 veckor, 5 veckor sedan. Jag har ingen aning, vi ska köra i alla fall. Jag gillar inte den här kepsen, är konstig, den är typ, jag vet inte, jag tycker inte den är så cool. Vi hämtar den nu. Vi har ju några stycken här, sen har jag någon i den väskan också. Men nu får vi ta någon vi har här. Och någon vi har här är väl... Den där hade jag när jag typ var 8 år gammal, no joke. Den här är konstig, den är konstig som fan. Den här bak är den lökaste kepsen ever. Den här är ju med säkert en 300 gånger. Och därför kör vi den tycker jag. Jag har nya tandpetare, jag mår hur jävla bra som helst. Jag har inte haft tandpetare på säkert ett år alltså. Vi inviger själva videon med en ny tandpetare. Ja. Kan du sänka lite? Varför det? För det låter högt. Ja, men det är så här det låter varje gång du streamar. Vad fan? Nej, det är det inte alls det. Fast nu överdriver du. Nej. Jo. Du ska bara höra. Nej. Hur högt låter. Nej. Vänta, här då. Kan jag så? Kör. Jag tror det. Nej, jag kan inte sänka mer. Okej. Ja, hej då. Först tänkte jag så här bara, ska man lira någon lite rolig barn den här gången? Ska man bara skoja till det lite och bara köra typ en infall, en nuke kanske? Men nej, jag säger ifrån. Jag vill spela den banan jag vill spela. Och det är den här. Och jag spelar bara den banan. För jag spelar ingen annan banan. För jag är så jävla fucking tråkig. Och ni känner mig väl. Ni som vet det här. Vad fan säger det här för något? What the fuck? Nu acceptar vi. Alltså. Ej, det är fan rank up game tror jag vinner. Jag tror fan det är rank up game. Fan, jag vill inte förlora den här. Vi måste vinna den här kompen. Den är jätteviktig. Kör vi. Denna TTT. Yes! Åh nej, vad heter han för namn? Åh herre, min fucking jävla skapare. Jag orkar inte tappa ut och visa hur det ser ut. Men så här ser det i alla fall ut på hans Steam-profil. Alltså... What the fuck? Okej, vi har en finne. Det är nice. Ja, sen har vi en pidarblät. Vad fan det han kommer från, ingen aning. Han har cool bild i alla fall. Han är 17 bar, precis som mig. Little bit English. And swear words in Russia and Polish. Jag känner att laget är tipptopp, så det är bara att köra igång. Alltså inga konstigheter liksom. Hallå guys. Kolla. Okej, nu kör vi igång. Let's rush A or B or C maybe. C, B. Let's go C. Yeah, let's go Z. C is good. C is very good man. Det laget verkar vara lite fuckat, men det verkar vara rätt soft helt ärligt. De snackar i alla fall. Bara de använder mikrofonen, sen hur de spelar. Det skiter jag fullständigt i. Nej, det är fan, ni ska fan panga bra nu. Helvete, kom igen nu. Dåligt. Short one. Åh, herregud! What the fuck? Some I believe in you. Yeah, I believe in on that, alltså. What the fuck a lag, man! I feel you. Ni får absolut inte glömma att lämna en like på den här videon, för jag solo-QR med Ryssland. Nej, okej, jag kan inte säga. Glöm inte att lämna en like på videon, prenumerera på kanalen om ni är nya. Alltså, om ni inte är nya, men ändå inte subbar. Alltså, om ni bara inte subbar, klicka på subba. Annars blir jag arg. Kolla, där har vi entryn. Nasse, min broder. Blue call, go ahead. Ja, please. It's fire. Sure. Yeah, good. Apartment. Kitchen, low. Oh. Fan, jag trodde vi skulle vinna rundan! Det kan vara tandpeten som fuckar med mig. Nej, det kan det inte vara. Aldrig. Come on guys, we need to talk! You have a very beautiful name, probably. Thank you. You too. Aha! Kul då. Nice deagle, man. You got a very nice skin. Nice! 3-0. Tjoho! Jag har nya växare också. Ni får jättegärna välkomna dem till kanalen. Det är Bert och Bertil. Nej. Ja, jag vet inte vad jag sa där. Välkomna dem till kanalen helt enkelt. De är otroligt lägge. De är här uppe på läggenivån alltså. Det är helt sjukt. We need to talk more. Yeah. Okay, good. Green, can you watch that hell? I won't be killed when I'm holding my stairs. Oh, man, fucking pungsäck alltså. Stairs. Jag har 0 kills alltså, det är inte riktigt kul längre. Kom igen bro, clutch. It's clutch time. It's fucking clutch time, man. No! Nice try, man. I need AVP. AVP Dragonlord. Det är helt tyst. Okej, jag borde inte skryta med den Dragonlord. Alltså, jag förtjänar inte att ha den. Jag tror fan jag ska slänga iväg den här utanför. Okej, jag fick en kill i alla fall. Nu är jag en kill, nu är jag inte noll.
det är någonting i alla fall. Bra, jag pekar slå upp, nu kör vi för nej, eller mid. Should I pick mid or slå upp? Jag vill inte gå mid, jag vill verkligen gå mid. Yeah, you choose. I'll go slow, I'll look now, look now, look now. Kolla nu, blocka, blocka mitt, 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 guys, let's go, let's fucking go. Nej, firebox. Alltså han har fucking out och det är inte okej. Det är olagligt. Cover city man, cover, he's covering city. Okay, one top mate, one window. Okay. You got fire, you got flash, come on guys, I believe in on that, in on an. Oh, han är så fucking Yolono med den här grabben alltså. Han lever vilt. Slow. Jag orkar inte! Det här är, alltså... Är det bandas att köra? Det här har inte hänt. Okej, guys. Slowby. Orange, du är duktig. Fast du säger inte mycket. Eller kanske du gör, jag vet inte. Tjena! Okej, där står du och chillar med 51 HP. Cool. Så den här creeparen där? Så den skuggjävel. Alltså jag vill bara hoppa från jag vet inte vad. Men det är inte okej! Fan, hur är de så duktiga? Signa bror skriver, ja jag får fan göra det. Om du låter oss få en runda. Go mid guys, go mid, everyone mid. Fan, de är helt tysta. Communicate. Okej. Det är det här som får mig att bara vilja avinstallera det här spelet. Bra, kom igen nu, 4-4, ni har det här. Det verkar vara lite... Nice in jungle. Bra. Med. Åh nej, bomben. Bomben. Gyse. Bra. 3 mot 1. Kom igen nu. Bra. Kung är du. Bickan till dig. Jag ska signa den här grabben nu. Alltså, även fast vi förlorar. Jag ska signa. Fan. Signed by Zampe. Ja, bra. 4 mot 4. Nice. Vart är vapen. AK där. Let's go. Nu fangar vi ryssar. Kör. Det är fucking timing. Ja men bror, du kan inte torska rundan. Det är inte ens planta för dig! Bror, vad gör du nu? Finns inte ens några ord alltså. Alltså det är ändå sjukt att vi spelar fortfarande. Det är 8-1, jag vet, det kan låta så här. Ja men Sampa, lämna gamet. You, one. Wait. Okej. Ja men what the fuck? Shadow man. Det är typ sista rundan. Så om vi ska lyckas så står det fan nu vi ska panga alltså. Vad i helvete kan, hur kan det gå så dåligt? Okej, guys, come on, let's panga HS. Oh my god. Du din jävel, nu ska jag ta döda dig. Panga som en liten fucking mygga alltså. Pika. Han tar med min famas. Och han är vit men ändå får mig, alltså nej. Nej. He's quite white, but he gets me anyway. Alltså för det här kan vara något tråkigaste på alla sätt och vis game jag någonsin har spelat i hela mitt liv. Okej, det är nog inte så tråkigaste, men det toppar listan på topp 10 i alla fall. Helt ärligt nu, vad ska man göra? De äger i mid, de äger på, de har B som en liten jävla låda. Hur gör man ens nu? Alltså, vi har ju flow eller någonting, det är helt jävla omöjligt, alltså det är no joke. Kan de bara lämna en kommentar, bara hur, ja men gör så här, gå så, gör det där. Så jag vet i alla fall, för just nu är det, jag sitter som ett fucking jävla fråga. Tecken. Jag ser, det kanske inte ser ut som det, men jag gör faktiskt det. Och där börjar man hävda. Igen, bacon. Alltså, nu får de ligga av. Åh, det är han, jävla Elliv. Elliv, jag ska fucking reporta dig. Jag ska fucking reporta dig för att du är jobbig. Du är jobbig mot mig. Du är jobbig som fan mot mig. Du dödar mig. Okej. Okay. Är de på riktigt fucking 10 000 persar? Kom till mig. Nice. Okej, 12-3 och vi får pistolen. Okej, okay, håll käften Samuel, det kommer aldrig hända. Vinner vi det här gamet, eller får vi tie, då blir det en giveaway på en kniv i slutet av den här videon. Jag subaja på den alltså, på riktigt alltså. Fucking jungle alltså, jag orkar inte.
How do they know I'm coming from the... Det är en jävla bra fråga. Connor. Nothing. No. It's deep. Jag vill bara slå i min skärm nu. Nice. What's this? Döda. Hur fick de plan? Boys, ni ska ha det här. Inte uppstairs, det är självmord! Vi hade en chans. Vi hade på riktigt en chans. Får jag ta ban? Äckelpäckel. Ooh, nice one. Så här kan ett CSGO game se ut. Alla games är inte tipptopp, du vinner inte alla games, men fan vad jag är ledsen egentligen. Hej då.